Ja, det är ju att jag visar att jag vill förändra mitt liv och Men som jag sa innan, från järnvägsvagnar till Hamburg, Akipio, sen Fäladen. Sen sparkar de ut en dag från på gatan. Egen del så är det att jag behöver en fast punkt, en egen bostad för att kunna börja träffa mina barn igen och rätta till mitt liv. Och utan det så, ja, då vet jag inte vad som kommer hända. Ta bort den här helsikes Landskronas uthyrningspolicy och ge folk en chans, för det finns faktiskt många som vill förändra sitt liv.